Och där! Ja! Sverige är världsmästare i ishockey! Johansson. Titta! Återskott i mål. Yeah! Och här är passning till Marcus Näslund som gör 4-0. Den har också chans för svenskarna direkt. Micke Andersson och så fint spel och så är mål av Micke Rehberg. Heja! Nu kan vi göra sina kottor. Håller pucken, spelar till Danne, det är lagen av Henrik och mål! Härligt spel, skap, Henrik, Daniel Selin! Det här kommer ut, Kajta Nilsson, det måste bli mål! Det blir det! Där kommer Salming, och jag mål! Den svenske veteranen på väg mot 300 landskamper! Där är man. Där, för det enda laget är där på Micke Johansson. Lundin spelar han. Micke Johansson och Anton Johansson. Ja! Alfredsson! Ja! Ja! 8-17 in i Sandnes! Daniel Alfredsson avgör och ger Sverige möjlighet att bli världsmästare på hemmaplan! Ja, ja, ja! Spelmässigt har den här perioden riktigt varit som den första, men det är 3-0 där Alfredsson gör sådär! Vi stämplar gjort en mycket, mycket bra turnering, oslagbar i 10 matcher.